Välkomna till Gröna veckan. Årets tema är en resa mot hållbarhet. En fantastisk spännande resa vi har här och nu och framöver. Men för att förstå den här resan så behöver vi flytta oss tillbaka lite i tiden. Så då undrar jag, vart är vi på väg? Vi åker mot projektet där vår miljöresa startade på allvar. Här skedde en miljöolycka som ruskade om hela företaget och fick oss att ändra våra arbetssätt. Projektet avslutades nyligen, trots att resan startade redan på 90-talet. Vårt resmål är Hallandsås. Krisen i Hallandsås blev starten på vår miljöresa. När Hallandsåsolyckan inträffade så var det en stor kemikalieolycka framför allt som drabbade våra anställda och omgivningen. De handlingarna vi vidtog, det var att vi sa vi ska miljöcertifiera hela företaget i hela världen enligt ISO 14001. Vi beslutade också att granska alla våra kemikalier och upprätta en kemikaliedatabas. Vi utbildade alla våra anställda och vi införde en massa nya metoder och rutiner för att säkerställa att detta aldrig skulle hända igen. Vi är ett annat företag idag än vad vi var när Hallandsåsen inträffade. Vi började en resa som var en miljöresa. Just nu pågår det arbete och utveckling inom alla verksamhetsgrenar. Vi jobbar med många olika gröna lösningar här. Vi har bland annat etablerat krossen på förnyelsebar el. Vi jobbar även mycket med jord- och återvinning där vi tar in schaktmassor och sorterar till jord. Och vi använder även asfalt och betong till att krossa om och använda igen. Då. När vi påbörjade vår miljöresa så pratade vi enbart utifrån ett miljöperspektiv. Nu pratar vi utifrån hållbarhet och alla delar i hållbarhetsbegreppet. Såväl social hållbarhet, ekonomisk hållbarhet, som mångfald och inkludering. I ett specifikt projekt så finns alla de här hållbarhetsdelarna med. Så därför undrar jag, vart är vi på väg? Vi åker mot ett projekt där fler dimensioner av hållbarhet har lyfts i stor skala. Projektet är ett miljonprogramsområde med stora utmaningar kring energianvändning och arbetslöshet. Vi närmar oss nutidens stora satsning för praktikplatser ämnade för boende och långtidsarbetslösa i området. Vårt resmål är Vivalla. Ja, den stora nyheten i det här projektet var ju den här sociala delen. Att vi ska erbjuda långtidsarbetslösa Vivallabor praktik. Vårt mål, det vi egentligen lovade i vårt anbud, var mellan 50 och 80 praktikplatser. Vi har idag 60 stycken praktikanter totalt. Och idag är vi uppe i 18 stycken anställningar tack vare projektet. Det bästa sättet att lyckas med en social satsning är projekt. Jag tror det är mycket att ta inspiration av andra projekt som har gjort det här, gjort den här resan. Men sen tror jag att det är viktigt att man, de medlemmar man har i projektet verkligen vill det här. Att man verkligen brinner för att hjälpa andra människor. Och jag ser ju att den sociala hållbarheten även ger ekonomiska effekter. Och det är ju för samhället som får betydligt minskade kostnader tack vare att vi får personer in i sysselsättning. Den stora åtgärden på energisidan är att vi har förbättrat byggnadens klimatskal. Och vi har också bytt ventilationssystem till FTX-system med värmeåtervinning. På något ganska sätt, arbetssätt med hållbarhet tycker jag ligger helt rätt i tiden. För mig så är det att vara en samhällsbyggare på riktigt. När det gäller klimatet så står vi inför en jätteutmaning i samhället. Men också som företag. Vi behöver prestera på nivåer som vi aldrig tidigare har presterat. Och det är därför Skanska har beslutat sig för att bli klimatneutrala 2050. Så vart är vi på väg? Resa mot det hållbara samhället fortsätter. Där vi utvecklar vårt företag, samhället och vår gemensamma planet. Den hållbara framtiden, det är egentligen den enda framtid som är möjlig. För är den inte hållbar så är det ingen framtid. Vi gör detta för oss själva, men också för våra barn, för våra barnbarn och för planeten. Och för ett bättre och roligare och trevligare liv. Så frågan du ska ställa dig är, hur kan du bidra till den här resan?
Och vad vill du bidra med? För resa, det ska vi.